Ja, då rullar vi igång. Välkommen till Syregården här i Almedalen. Syregården är ett ställe som tidningen Syre har satt upp under 4 dagar. Vi har haft ett, tillsammans med 20-tal olika organisationer, ett 70-tal olika seminarier under de här 4 dagarna, måndag till torsdag. Vi går mot de sista, men vi har lite kvar. Vi har tidigare diskuterat pengar, arbete, basinkomst, miljö, makt, flyg, mat, makt, krig, fred, flykt och mycket mer. Och idag så fokuserar vi på frihet och demokrati. Jag heter Lennart Fernström och är utgivare på tidningen Syre, som alltså har den här gården. Och det här, jag ska också säga att om ni vill se något av det som vi har kört tidigare, så kan ni se det på, i efterhand på tidningensyre.se/almedalen. Och just det här seminariet sänds då även på SVT, i SVT 2 om jag fattat det, och kommer vi ligga på SVT Play. Och därför har vi en liten specialuppsättning när vi har flyttat hela scenen, så att alla på SVT även ska se vår fina gård. Därför lite senare också. Temat för nu är lydnad eller olydnad, vad förändrar världen? Många förändringar genom världshistorien har skett genom att folk har trotsat lagar, traditioner och förväntningar. Men hur förändrar vi egentligen bäst? Genom att vara goda och lydiga krafter inom befintliga system och normer? Eller genom att utmana dem och bryta mot regler och konventioner? Och med oss här idag så har vi från höger från min sida, vänster från din, Stina Oskarsson. Dramatiker, författare, samhällsdebattör och dessutom krönikör i Syre. Vi har Carl Schlyter, riksdagsledamot för Miljöpartiet. Vi har Janine Alm Eriksson, också riksdagsledamot för Miljöpartiet. Och Martin Smedjeback, djurrättsaktivist och aktiv bland annat Tomma burar med flera organisationer. Jag tänkte börja med 3 korta frågor ni gärna får sträcka upp handen på. Kan vi ta diskussionen därifrån. Vilka av er har brutit mot lagen? Ja, det är bara Stina som är lydigare än vår polisminister Ygeman. Alltså det är möjligt att jag har gjort det, men inte medvetet i sådana fall. Nej, okej, det är bra. Vilka tycker att det är försvarbart att följa lagar som man tycker är moraliskt fel? Ja, inga tydligt där. Vilka tycker det är moraliskt försvarbart att vara med och verkställa lagar och beslut som man tycker är fel? Ja. Ni kommer få utveckla det här sen. Ja. Så, ja, det var med tvekan en. Janine med tvekan och rätt. Men vi kan väl börja där då. Du får utveckla det. Tack så mycket. Direkt på frågan så att säga, så är det ju så att om vi i en svensk kontext åtminstone, eller en västeuropeisk demokratisk kontext, så kan man ju konstatera att det finns saker som man, alltså vad som är moraliskt tveksamt och inte, är ju också naturligtvis en åsiktsfråga väldigt mycket. Men vi kan ju konstatera att vi ändå har ett demokratiskt system som är framtaget just för att vi ska kunna hantera olikheter och olika åsikter på ett sätt som inte hela tiden förstör hela samhällskroppen, utan det är ju som ett kontrakt emellan människorna om hur vi ska hantera. Och därför så kan jag ju se att det kan ju naturligtvis finnas gånger och tillfällen när det inte är så att man behöver känna det. Men jag tror ändå för att respektera det demokratiska system som vi lever i och som vi alla säger oss värna, så måste vi nog också ibland faktiskt ta det onda med det goda. Och det innebär också att vara med och verkställa det man är emot. Alltså om vi har haft en demokratisk församling som har stiftat en lag inom det demokratiska system som vi har, under liksom helt att allting har gått rätt till och så. Så är det ju så att vi måste ju också, vi kan inte bara stifta lagar som vi inte liksom sen tänker att verkställa. Sen är ju detta också naturligtvis alltid en debatt som man måste ha och vad som är rimligt. Men ska vi tro på det demokratiska systemet och dess förmåga att stifta lag,
som också måste följas, så måste vi också vara beredda att, se till att de lagarna följs. Mm, Martin? Ja, jag tänker på vad den amerikanska professorn John Rawls sa. Han menar att civil olydnad är jätteviktigt i en demokrati, för det kan i bästa fall korrigera orättvisor som finns, och då blir demokratin ännu starkare. Civil olydnad är otroligt sällsynt i vår värld, men den finns som ett medel när saker och ting inte är som det borde vara. Ja, och då vill jag ju understryka att mitt svar var ju ett större generellt perspektiv och inte i motsättning till att man vid vissa tillfällen kan motsätta sig det, och det är på ett, ibland ett organisationsnivå, men också en individnivå. Så att jag vill inte att det ska ses som att det står i motsats till varandra, utan att det sker ju vid olika tillfällen och i olika frågor. Mm. Stina? Nej, jag tänkte bara på att i och med att ditt försvar var det demokratiska systemet, så måste man ju samtidigt ha i... Och jag respekterar det, men jag kan samtidigt tänka att demokratin är det enda styrelseskick som kan avskaffas på demokratisk väg. Och det måste man ju på något sätt alltid vara medveten om. Att en riktig demokrati har ju den skörheten och bygger ju på att människor i alla stunder tar ett eget moraliskt ansvar. Alltså, det är ju någonstans överenskommelse. Ja. Ja, tack. Jo, om man tänker då att en polis som har blivit polis för att den polisen vill hjälpa utsatta människor, stödja de som har utsatts för brott och har den världsbilden, och sen då tvingas verkställa ett beslut att utvisa flyktingar till ett land där när polisen bedömer att det är stor risk att de dödas. Det ingår i arbetsbeskrivningen, det är ett lagligt beslut, ett demokratiskt fattat beslut, och många här kanske skulle tycka att en polis som gör så är modig och gör rätt sak. Samtidigt skulle samma personer kanske inte tycka det var lika trevligt om en barnmorska då vägrar utföra en abort. Men om en polis vägrar att göra det och tar sitt straff för det, en reprimand eller vad det nu kan ske, då är det fortfarande totalt inom alla ramar för demokratin. Men man har gjort det här moraliska reflekterade valet. Jag vill ju betala priset för mina moraler, att behålla mitt yrke och så vidare. Så att man kan vara civil olydnad, bryta mot lagen, men ändå följa lagen eftersom man vet vad man gör, man medvetet gör det och tar sitt straff och går vidare. Och mycket av civil olydnad bygger på det. Och det är inget modernt. Jag har hemma en bok om populära protester på 1200-talet och hur de förändrade samhället då. Det är liksom inget nytt det här. Men samhällets framskridande har alltid varit beroende av att när man märker att världen omkring en börjar bli lite skum, att man går in och känner efter med sin egen moraliska kompass. Kan jag ställa upp på den här riktningen? Eller ska jag protestera? Och i en demokrati, för det med en demokrati, det är ju då att oftast är inte straffet dödsstraff. Det blir andra, mildare, ekonomiska, yrkesmässiga, frihetsmässiga begränsningar. Men ändå är det så svårt även i en demokrati att våga ta det steget att bryta en rådande tillfällig norm som egentligen strider mot samhällets, demokratins grundläggande normer. Och det är en väldigt svår utmaning. Stina? Ja, jag tänkte bara på grundfrågan, om det är lydnad eller olydnad som förändrar världen, så skulle jag säga att jag tror man behöver komma ihåg att både lydnad och olydnad förändrar världen. Jag menar, att Hitler kom till makten i Tyskland, att han kunde göra det han gjorde under nazitiden berodde ju på att så många människor var lydiga. Och det förändrade ju världen. På samma sätt som det förändrar världen om de hade varit olydiga mot de lagar som då hade stiftats. Det förändrar världen på olika sätt. Så att vi, ibland luras man ju in i att lydnad på något sätt skulle innebära att man låter allting vara som det är, men det innebär, alltså lydnad är ett ganska aktivt val egentligen, och det tror jag man måste se. Martin? Ja, jag håller med dig Stina, det tror jag de flesta gör av oss. Om vi inte skulle lyda trafikregler till exempel, så skulle vi ha mycket fler offer, dödsfall och andra skador. Så det är ju gemensamma spelregler vi har satt upp som är väldigt bra att lyda. Men då gör man ju utifrån sin övertygelse också, ja men det är en bra sak att man håller med om de här reglerna. Men det blir problematiskt när samhället fattar
förtryckande eller orättvisa regler och politiska beslut. Det är ju då man ska reagera och säga, det här kan jag inte ställa upp med. Martin Luther King sa till exempel, vi har en skyldighet att bryta mot orättvisa lagar. Det var intressant tycker jag när jag upptäckte det, att det är inte bara okej i vissa fall. Vi har faktiskt en skyldighet att säga nej, jag ställer inte upp på detta när det är någonting som är snett. Och det gäller ju både demokrati och andra styrelseskick. Mm. Om jag har förstått dig rätt, Stina, så tycker du att i dagsläget, i Sverige i alla fall, så är det ganska ostrategiskt att hålla på med civil olydnad och att det därför inte är något att förorda. Nej, men det jag tror, det är att vi, vår kunskap om vilka möjligheter vi har att på laglig väg förändra systemet är väldigt, väldigt dåliga. Och det tror jag, alltså jag tror, anser att man i absolut första hand ska använda sig av demokratiska instrument inom lagens ramar. Och där finns det en enorm spännvidd som är en helt outnyttjad potential. Alltså, varför lär man sig inte i skolan hur man stämmer ett företag, hur man skriver ett remissvar, hur man begär ut offentliga handlingar, hur man läser nya lagtexter, alla de medborgerliga rättigheterna och skyldigheterna som vi har. Alltså, då skulle vi slippa den här typen av spontana protester som ibland kan få kontraproduktiv effekt när allt redan är på väg åt helvete. Alltså, om man är med och är en aktiv, och det, jag förordar att faktiskt, och det var därför också jag på första frågan sa att jag tror faktiskt inte att jag har brutit mot lagen, inte medvetet. Jag har alltid försökt hitta den kunskapen som gör det möjligt att tänja på systemets regler, men inom lagens ramar, men tänja dem så långt som det är möjligt. För att kunna vinna respekt hos alla parter, för jag tror att det är den bästa vägen till en hållbar förändring. Mm. Men om man då, om man har misslyckats med det här och det kommer till sin spets då, och till exempel som Martin sysslar med och djurrättsaktioner där livet står på spel då, djurens liv, är det då fel eller rätt att göra de här civil olydnadsaktionerna? Man inte har lyckats med den där strategin innan, eller det har gått så långt. Trots allt så är vi lyckas, så händer det ju saker vi inte vill i slutändan. Jag kan inte svara på just det fallet, men om man har uttömt alla andra möjligheter under tillräckligt lång tid och anser att frågan är av den vikten att det kräver det, och det måste ju vara upp till ens eget personliga ansvar, men för mig handlar det alltid om ett avvägande mellan, alltså, olydnad handlar ju både om ett etiskt val och ett strategiskt val som måste vara i balans. Jag måste se, okej, etiskt så kanske jag också tycker att det vore rätt att öppna burarna, men rent strategiskt så tror jag inte på den metoden, och därför så skulle jag välja bort den, för jag tror att på lång sikt så kommer klyftan mellan de som fortfarande vill ha djuren i bur att öka, och vår möjlighet att hitta en fungerande lösning framåt kommer att minska med den typen av aktioner. Och jag menar att det är den typen av strategiska överväganden som jag alltid måste ha med i valet av metod. Martin? Ja, jag håller med att vi ska tänka strategiskt i olika frågor. Jag kommer tillbaka till medborgarrättsrörelsen i USA ibland, för att det är den jag har studerat mest. Jag tycker vi kan hitta, vi kan lära oss någonting om historien, hur det har fungerat. Och även de då på sin tid fick mycket kritik för att de bröt mot lagen. Många som sa då, som höll med dem i sak, men så sa de att det är ostrategiskt att demonstrera, till exempel när ni inte får demonstrera, att sitta på platser för vita när ni inte får det. Och då skrev Martin Luther King brevet från fängelset i Birmingham till exempel, där han gick då att svara på den kritiken. Och han sa att frågan har ju inte uppmärksammats, vi har hållit på i ett hundratals år och försökt att förändra den via lagliga vägen, vilket de hade gjort. Vi måste lyfta konflikten så att alla ser väldigt tydligt vad det är som står på spel, hur mycket våld som drabbar oss då afroamerikaner. Och det är det som civil olydnad gör. Det är så extremt sällan som civil olydnad används, men ibland måste den, för att sätta fokus på en otroligt viktig fråga som glöms av många. Och jag tycker det är orimligt att säga att man måste uttömma alla andra lagliga vägar innan man går till det. För det finns ju oändligt många saker man kan göra. Jag håller med att vi skulle kunna bli bättre på det.
Men varför inte använda civil olydnad i de få fallen och gärna lite oftare? För det är, ja, vi kan ju nästan räkna på våra fem fingrar hur många som görs per år när det gäller civil olydnad. Men jag ska säga det är inte vilken olydnad som helst, utan det är ju på vissa sätt som jag tycker, som ni har varit inne på. Man ska vara öppet, tycker jag, att ta ansvar för sina handlingar, så du är inne på, Carl. Då tror jag det kan ha effekt. Men du tycker att det borde ske väldigt mycket mer motstånd i form av civil olydnad, eller hur? Jag tror det, du vill jag se. Jo, men jag tror det skulle vara väldigt bra. Och som sagt, inte för vilken fråga som helst, inte på vilket sätt som helst. Men tänk om vi kunde ha en massrörelse för civil olydnad. Ja, till exempel för djuren, men även för miljön och freden. Det tror jag hade verkligen förändrat saker till det positiva av samhället. Men du tror inte som Stina, om jag tolkar Stina rätt, att det spär på en konflikt som leder till en låsning och att man därför kommer längre ifrån en dialog och lösning? Alltså jag inser att den risken finns, absolut, och den måste man ta hänsyn till. För det initiala är nog att säga, ja, jag är både kanske emot frågan om det är någon som inte håller med om djuret kanske, och jag är emot metoden. Så det kan initialt, och så var det ju med medborgarrörelsen också i viss mån. Men på sikt så märkte man att det behövdes den här typen av mer kraftfulla icke-våldsliga metoder för att överhuvudtaget komma vidare. Så jag tror man kan överbrygga den klyftan om man gör det på ett bra sätt strategiskt. Jag tror det, ju mer tiden går så kommer man att inse vikten av det. Jag menar, idag är det väldigt få som säger att Martin Luther King och Rosa Parks, de hade fel. De borde inte ha brutit mot lagen, för att med tidens gång så har vi insett att men det var bra saker. Men idag när vi står med frågan och det finns en klyfta i olika uppfattningar, då kanske vi inte ser vikten av det. Kom. Ja, sen kanske det kan finnas olika behov under olika tider. Jag tror till exempel i dagens Sverige så tror jag inte att den största förändringskraften för Sverige ligger i ökad lydnad verkligen bland folk eller riksdagsledamöter. Utan vi har kommit hamnat för långt på den kanten, känner jag. Men också när det gäller strategi, även om man då till exempel kommer till slutsatsen att nu har jag uttömt rimliga möjligheter och nu väljer jag metoden olydnad, då är det ju fortfarande en strategi kvar i hur man gör det för att inte skapa just den låsningen. Och att skrika, arg, förstöra, då får man väldigt många emot sig, utan det ska vara humor, man ska få då sympatierna. Ett bra exempel tycker jag, där en sån här kamp faktiskt lyckades, var ojnare. Första gången jag kontakt med ojnare-frågan var 2004 när någon ringde och berättade att de ska provborra lite på Gotland och de behövde pengar till en advokat. Jag var EU-parlamentariker, de måste ha pengar, det var inget problem att skänka. Och då fick jag upp att det var en liten grej. Och sen växte och växte och folkrörelsen växte och växte. Och hela tiden pågick det en parallell process. Politisk påverkan, rättsliga processer. Men till slut, när vi förlorade i domstolen, så kom maskinerna och de började hugga ner. Men tack vare att det var gamla damer där och att det var unga som klättrade upp i träden, folk gömde sig under marken som inte vågade köra maskinerna. Den civila olydnaden hejdade nedhuggningen av skogen. Och tack vare det fanns det någonting kvar att rädda förra veckan. När högsta förvaltningsdomstolen faktiskt beslutade att aktivisterna hade rätt och att det var lagligt fel att hugga ner den här skogen. Så här var det en perfekt exempel på samverkan mellan civil olydnad och utkammande av de lagliga möjligheterna som gjorde att vi tillsammans fick seger. Men vi hade inte fått seger om vi inte hade kört båda metoderna just i fallet. Stina. Ja, alltså jag är verkligen egentligen inte emot det. Jag ville bara säga vad jag tror förespråkar främst. Men Carl sa att du tror inte att det som Sverige behöver är mer lydnad bland riksdagsledamöter och vanligt folk. Och där skulle jag bara vilja problematisera lite, för jag tänker, jag menar, du och några kompanjoner i Miljöpartiet har blivit kallade olydiga för att ni har gått emot partilinjen. Men jag skulle ju, alltså i den jag tänker så här, men vem äger problemformuleringsinitiativet att definiera vad som är olydnad? För att i mina ögon så är det ni som är lydiga. Ja, men för att ni är lydiga mot det uppdrag ni har fått och mot samvetet. Och det är att vara lydig mot demokratin och demokratins spelregler. Och jag tänker ofta, jag vet att Maud Edwards sa det om när hon pratade om
Women in Black som protesterar, alltså kvinnorna i Israel som protesterar mot ockupationen av Palestina, att det är inte de som gör motstånd, det är makten som gör motstånd mot att förändras. Och jag tycker det är viktigt att vända på det där. För att därför skulle jag vilja att det var fler människor på arbetsplatser, i organisationer som faktiskt är lydiga mot sina samveten och sina egentliga uppdrag. Det är alldeles för många som följer systemets definition av lydnad. Jag vill understryka att jag också tycker att det är väldigt viktigt att det finns en möjlighet till civil olydnad, att det kan absolut ha en roll i utvecklingen av samhället. Däremot så tror jag att man måste se på olika roller. Och för det första så reagerar jag lite på det här begreppet lydnad. För olydnad är en sak, och det har vi i civil olydnad. Det finns liksom med oss. Lydnad är ju mera någonting som man kanske förväntar sig av ett husdjur eller så, och inte av en egen tänkande person. Och därför tror jag att det är väldigt viktigt att vi ser att det finns tid för olika saker. Och om man är medlem i ett politiskt parti och sitter i riksdagen och dessutom har regeringsmakten, då är det ju kanske inte tid att ägna sig åt utomparlamentarisk eller civil olydnad. För då har man ju privilegiet att befinna sig inne där besluten fattas. Sen får man ju tyvärr inte det som man vill, eftersom vi inte har egen majoritet och kan driva politiken precis som vi vill. Men det är ju frågan hur man definierar lydnadsbegrepp. Alltså, är man med i en fotbollsmatch till exempel? Är man olydig om man inte följer liksom fotbollsreglerna utan springer på putter och andra och är liksom så här? Eller är det så att just nu befinner jag mig på den här spelplanen, i den här matchen, och då gör jag allt för att vinna enligt de regler som finns just där och då? Sen kan matchen vara slut, man går vidare och man hittar på andra saker. Då kan det absolut finnas, då öppnas ju helt andra spelplan, helt andra spel, helt andra saker som man vill göra. Så att jag tror att man kan inte heller se det här så statiskt. Just nu för egen del så befinner jag mig i det demokratiska systemet, i parlamentet. Där har jag bäst möjlighet att faktiskt driva politik och påverka. Men det är ju ingenting som säger att det kommer vara min uppgift alltid. Utan sen kan man byta arena, man kan byta arbetssätt, man kan se olika delar. Det ligger ju väldigt mycket, som flera har varit inne på ett individuellt plan. Och jag tror att det är oerhört viktigt att man hela tiden som individ tar ansvar för sina handlingar. Vare sig det är att man följer de gemensamt uppsatta spelreglerna för där man befinner sig, eller om man väljer att agera på ett annat sätt. Så där tror jag att vi egentligen är ganska överens. Men hur ser du på det här som Stina? Som Stina tar upp då, att ni, att Carl och de andra tre är de lydiga och ni är de olydiga i riksdagsgruppen, och att ni faktiskt inte följer det som har det mandat ni har fått från väljarna när ni röstar i riksdagen. Jag ser det som att man kan ju naturligtvis se det här på två sätt. För så som Stina uttrycker det, så blir det ju väldigt väldigt rätt utifrån den synpunkten om att det finns en väldigt svart eller vit sanning eller situation. Och det är klart att hade livet varit så enkelt och de politiska situationerna där vi måste göra avvägningar varit så enkla så att det finns att man kan välja att följa sitt samvete eller någonting annat, så hade det varit väldigt mycket lättare för oss allihopa. Så att jag tror att man, då vill jag hellre anknyta till det som Stina sa tidigare om strategi på kort och lång sikt. Och i den här fotbollsmatchen som heter parlamentet och den här mandatperioden, så har vi bäst chanser att spela enligt reglerna och köra så hårt vi kan för att faktiskt vinna matchen. Och inte springa bort till en annan match och försöka vinna den i något helt annat spel. Men det finns... och det låter ju jättetråkigt när man säger det. För naturligtvis så känns det som att det är klart att vi alla vill följa vårt hjärta och vårt ideologi. Och precis direkt. Men det är ju det här, vad tror man själv leder till den bästa effekten på sikt? Och där är jag övertygad om att som politiskt parti och sittandes i den beslutande församlingen, och dessutom som ett regeringsparti, så är det de reglerna och inom de ramarna som vi måste jobba med kraft tillsammans. Men det finns ju inga regler som säger att du inte får rösta enligt ert partiprogram? Nej, det gör det inte. Men samtidigt så handlar ju politiken om att faktiskt förhandla och hitta gemensamma lösningar framåt. Minsta gemensamma möjliga
nämnare för att föra politiken ibland i så god riktning som möjligt och ibland i så lite dålig riktning som möjligt. För det är så här, vi har ju alltid en verklighet att förhålla oss till också. Vi har ett parlament där vi inte har majoritet. Och det är ju saker som vi hela tiden måste ta hänsyn till. Vi har i jättemånga beslut varit tvungna till att göra kompromisser som vi hade önskat att vi inte hade behövt göra naturligtvis. Men i de allra flesta fall, om inte alla, så har vi ändå fått steg på vägen som ändå putter riktningen i lite bättre håll än om vi inte hade suttit med vid beslutsbordet. Men du säger, ni ska snacks få komma in, men du säger inte en risk i att när du med den representativa parlamentarismen så företräder ju du ett antal väljare som har röstat in dig och du ska rösta så som du har sagt och sen så bakom stängda dörrar så förhandlar ni bort och röstar på något annat sätt. Du ser inte en risk för att den typen av lydnad eller vad man vill kalla det urholkar hela den representativa demokratin för att du helt plötsligt har kommit överens med någon och gör något annat? Det finns ju en sån risk och den diskussionen har vi ju tagit under lång tid och många gånger nu. Men där jag tror att det är tydligt, alltså förtroendet mellan väljare och valda måste ju vara fortsatt högt. Det minskar i Sverige. Det är en av demokratins andra stora utmaningar skulle jag vilja säga. Men har jag sagt till mina väljare som har valt in mig på Miljöpartiets listor att jag kommer göra allt vad jag kan för att de här frågorna ska gå framåt, så gör jag ju det. Sen är det så att i det parlamentariska systemet som vi befinner oss och med de majoriteter som finns under den här mandatperioden så har jag inte möjlighet att komma så långt som jag vill i alla frågor. Men det är klart att det är en förtroendefråga om folk ändå tror att jag gör mitt allra, allra yttersta eller om jag kanske inte gör det. Men där kan jag säga att min utgångspunkt och alla mina riksdagskollegor gör sitt allra yttersta för att vi ska få igenom så mycket miljöpartistisk politik som möjligt i det rådande omvärldsläget. Så är det. Carl. Jag är inte så bra på fotbollsliknelse, men jag kan tänka mig om domaren pekar till lagkaptenen att ni ska spela på det målet och lagkaptenen såg lite fel och göra självmål hela tiden och någon då i laget säger du, det är där vi ska spela och alla då säger att nej, du har fel, kaptenen har alltid rätt. Det är inte heller en bra kultur, utan man måste ha den lagkänsla att man kan se det. Men som sagt, att dumpa fotbollsliknelse finns bra på det. Men däremot, vad jag känner är viktigt i den här frågan, det är att jag tror precis tvärtom. Jag tror att politikerföraktet ökar på grund av, jag kanske kan använda ordet lojalitet istället för lydnad. För om partiledningen gör en strategisk bedömning så här vinner man valet, och det pratar jag om alla partier, sossarna och alla andra också, framförallt sossarna faktiskt, så kommer de fram till att vi ska jaga mittenväljare och nu, oj, Sverigedemokraterna växer, då ska vi ha batonger och poliser och hårda tag, vi ska inte ha några bidrag till invandrare om inte de tar exakt den utbildning staten har gett dem som de tror att staten ska ge jobbet. Och då förflyttar man debatten bort samtidigt som många socialdemokratiska gräsrötter kanske ser att förmögenhetsskatten är avskaffad, arvsskatten är avskaffad, gåvoskatten är avskaffad, fastighetsskatten är lika för en liten stuga på landet och en lyxig villa i Djursholm. Och så märker man då att jag får allt mindre och mindre del av allt jag sliter för, all den utveckling som sker. Och många socialdemokrater då i gräsrotsledet känner att det här är en sann berättelse. De skulle kunna vinna valet på en reformagenda, tillbaka till klassisk reformpolitik med ökad omfördelning och ökat satsningar finansierat av de allra rikaste som har fått mycket av kakan som har bildats på sistone. Men då vågar man inte stå emot, man vågar inte opponera sig, man orkar inte ta strider med partiledningen. Och då tror jag föraktet för politiker ökar. Samma sak också, lojalitet. Det finaste du kan göra i riksdagen, det är att vara lojal med din partigrupp. Det är det finaste du kan göra. Rösta tvärt emot dina ideal kanske. Det är det finaste du kan göra, för du har varit lojal. Men lojalitet, det är nästan alltid riktat uppåt. Det är en vertikal struktur. Solidaritet, den är horisontell. Vi delar och bjuder på den till varandra. Och just när lojalitetstänket, när det blir för starkt, så skadar det demokratin. Ta ett exempel, en människa som, en socialdemokrat till exempel, som har velat döda alla vargar i alla år. Och så gör vi en, och han har lovat väljarna det i 20 år. Och sen så kommer vi överens, vi gör en uppgörelse, vi gör en deal. Och vi får stöd för det.
Och så ska den här socialdemokraten säga, ja nu ska vi rädda vargen, och då kommer alla tycka att den personen är en hycklare, en svikare, en karriärist. Och vi behöver inte ens den personens röst, kanske förslaget har stöd av 243. Om det blir 243 som röstar jag istället för 242, det spelar ju ingen som helst roll annat än att markera att den här personen ska in i fållan. Och det tror jag skadar politikerföraktet. Det är helt prisfritt för partiet att acceptera att den här personen får följa sin ideal i den frågan. Så det överdrivna kravet på lojalitet, det tror jag ökar politikerföraktet. Mm. Jo, men jag tror att det behövs flera oljedrenshandlingar faktiskt på alla nivåer och alla, inte oavsett frågor som sagt, men det vi ofta glömmer är ju att de rättigheter och lagar vi idag har bygger på tidigare civil oljedrenshandling. Jag menar, arbetarrörelsen, de fick inte strejka, de fick inte gå ut och protestera, ja, men de gjorde det i alla fall. Och därför har vi idag en facklig rättighet att gå ut och strejka. Man kan ta nästan varje lag så upptäcker man att det har funnits människor som har brutit mot lagen för att vi ska få de rättigheterna som vi idag får ta för givet. Och det är inte bara Sverige utan de flesta länder kan man nog hitta det. Och det har ju inte gjorts hur som helst naturligtvis utan det har gjorts enligt vissa regler. Ta till exempel homosexuella som ringde in till sjukförsäkringskassan när det ansågs vara en sjukdom att vara homosexuell. Sa, jag känner mig lite sjuk idag så därför stannar jag hemma från jobbet. Kanske inte lagbrott direkt, men ändå var det någonting som bröt mot linjen. För de accepterade inte att det skulle ses som en sjukdom. Och saker och ting förändras och situationen är bättre idag. Fler sådana kreativa och bra aktioner tror jag hade gynnat vårt land. Stina? Alltså delvis, Martin, så håller jag verkligen med dig. Jag skulle, men för att det där ska fungera. För att jag är helt med på att demokratin är som vitalast om det finns ett väl fungerande samspel mellan aktivism och politik. Och det måste vara högt i tak inom politiken. Men man jobbar i lite helt olika tidsskalor. Jag menar, aktivism, det är liksom jag sätter på mig jackan, jag går ut och stoppar utvisningen av en flykting. Medan det andra handlar om att bygga in den långsamheten. Men för att det här växelspelet ska fungera, så du sa ett ganska bra felord här, Carl, när du sa väljarföraktet. För att jag skulle säga att det finns ett väljarförakt i synen på de människor som faktiskt engagerar sig i motståndsrörelser av olika slag. Så ser vi, jag har bara en sån här fantastiskt sorglig bild när jag ser två lokalpolitiker i Stockholm betrakta demonstrationen mot Slussen. Och hör hur de står där och säger, vad söta de är, att de orkar hålla på. I precis det tonfallet. Och jag skulle säga att det är en ganska vanlig inställning till det som är egentligen alltså era uppdragsgivare. Den där att, alltså istället för att betrakta aktivisterna som experter, vilket de faktiskt är, eller vår, nu är han inte här och kan försvara sig med vår egen försvarsminister, som ju har i princip börjat använda, som alltså gång på gång anklagar alla meningsmotståndare för desinformation. Och då pratar vi om högt uppsatta personer inom fredsrörelsen. Som han borde se som kunniga experter på det här området som har jobbat i decennier med den här frågan. Men för att underminera allt förtroende istället. Istället för att se att det här motståndet, det är det som han bygger sitt mandat på. Och det tycker jag är allvarligt. Att man inte har den respekten för att det faktiskt är en expertis ute i samhället som man faktiskt ska spela tillsammans med. Martin. Jag håller med om att det är jätteviktigt med det samspelet. Vi behöver alla nivåer. Jag är jättetacksam för alla partipolitiker som sliter i parlamentet. Och det är inte alltid lätt, kan jag tänka mig. Och ni springer på det ena seminariet efter det andra. Så utan er hade vi inte haft ett välfungerande samhälle. Men jag tror ju också, och du var inne på det Stina, att andra biten behövs. Däremot vänder jag mig emot att vissa jobbar liksom långsamt eller långsiktigt och andra liksom bara där för kicken eller snabba till sådant. Men just det här att aktioner kan man göra för långsiktiga och stora förändringar. När vi till exempel i Tumma Bura går in och befriar några få djur, lämnar kakor till bunden och sen ringer polisen, så gör vi det för de djuren som har befriats, men framförallt så gör vi ju för att lyfta den här frågan på dagordningen. Vi tycker det är fel att spärra in och döda djur
bara för att vi ska få någonting vi gillar i munnen. Vi vill lyfta det på dagordningen. Och det tänker vi, det kan inte vi göra själva, att skapa den förändringen. Där behöver vi samspel naturligtvis med politiken. Men vi gör det precis som andra icke-våldsrörelser för att få igång en diskussion, för att utmana systemet på ett icke-våldsligt sätt. Så, och det hoppas jag, och vi inser ju att den här förändringen kommer att ta tid. Mycket mer tid än vi skulle önska naturligtvis, men kanske flera sådana aktioner kan ändå väcka någonting som för någonting annat på sikt. Jag tycker bara, och egentligen, jag vet egentligen inte vad jag tycker om just den där aktionen, men när du säger att det är ett icke-våldsligt sätt, så kan jag ju också se att det finns ett visst mått av våld i det där, att plocka ut, ja, men jag kan tänka mig att bonden som har de där djuren upplever det som en slags våldshandling, att ni ändå våldstörer på hans egendom och släpper ut djuren, och att det kan öka spänningen. Och där tänker jag bara på Gene Sharp, som jag har sysslat jättemycket med att kartlägga vilken typ av icke-våldsmetoder som faktiskt fungerar. Talar ju alltid om vikten av att känna sin motståndare så väl så man vet vilken metod som är den bästa. Och jag tänker mycket på det just i form av, alltså, kampen mot NATO, där väldigt många aktioner bara går ut på att säga nej till NATO. Men går man ut och pratar med människor som är för NATO och frågar varför, så handlar det om att man är rädd för ryssen. Och går man då bara ut och säger nej till NATO, så säger man nej till det väldigt många människor uppfattar som den enda tryggheten. Det är med andra ord inte så otroligt strategiskt att bara gå och säga nej. Man liksom rycker bort den enda tryggheten. Om det är dem jag vill vinna, så kanske jag måste börja samtalet någon annanstans. Och det var egentligen bara dit jag ville komma och inte gå in i sak på just den aktionen. Det här kan även kompletteras med handelspolitiken, där vi råkade ut för lite samma sak. På 1990-talet så lyckades vi stoppa MAI-avtalet, det multilaterala investeringsavtalet, som hade gjort en enorm maktfördelning mellan folk och företag. Men det var ju, vi vann den kampen, men det blev ändå ingen seger, därför att då fortsatte man göra en massa bilaterala och regionala avtal istället, och så har man hela tiden en flod av avtal, och gång på gång säger vi nej till TTIP, nej till CETA, nej till TISA och nej till IATA, och till slut vinner ju något varje gång, och till slut har vi inte vunnit någon strid. Och här har vi då, just nu håller alternativa rörelser på att ta fram, ja, men hur ser vi på handelsavtal? Och då lägger vi fram ett positivt alternativ till handelsavtal. Och det tror jag för en gång skulle kunna förflytta debatten till. För många svenskar säger, ja, men handel är väl bra. Men de här frihandelsavtalen handlar ju väldigt lite om handel. Det handlar väldigt mycket om maktöverföring. Och då om man kan ha en positiv berättelse att så här skulle vi vilja se. Vi som är internationalister. Vi som gillar att ha relationer med andra länder. Men som gillar minst lika mycket att respektera varandras olikheter, varandras rättigheter, att reglera varandras rättigheter, att välja att skydda någonting. Något som är värdefullt för mänskligheten. Men har vi den typen av avtal, har vi en positiv berättelse som löser folks problem med att ja, men jag vill ju ha tillgång till allting. Jo, det ska du få, men på bättre villkor. Så det tror jag verkligen på, att när man har fastnat i att det bara finns nej, då är det dags att ta fram och gå på offensiven med en positiv berättelse. Så i handelspolitiken är det dit vi äntligen är på väg, känner jag nu. Martin? Jag tror att du har rätt i det, Stina, att bunden kan tycka att det är obehagligt att det varit någon inne på han eller hennes gård. Men vi försöker också minimera den känslan. Det som jag sa, vi skriver till exempel i brevet vi lämnar oss dem att vi kommer inte komma tillbaks till din gård om vi inte blir inbjudna, för att han eller hon inte ska tycka att det är något hotfullt eller så, och lämna kakor för att visa att du är inte vår fiende. Det är systemet som är fiende. Men du sa det här med egendom, och det är det som vi ser vara emot, att djur ska ses som egendom. Det ska inte kunna gå att äga ett djur. Och så är det ju alltid, om man har privilegier så är det obehagligt om någon kommer ta ifrån dem, och så har det alltid varit. Och man kan inte få in motståndskamp, även om den är helt fredlig, helt icke-våldslig, som jag skulle vilja säga, all motståndskamp, så kommer någon tycka att det är jobbigt. Den som har privilegier kommer tycka
att det kanske gör lite ont i magen. Mubarak, när han blev avsatt av den icke-våldsliga protesten, nej, han tyckte nog inte det var så himla kul. Han kanske hade ont i magen och inte kunde sova, det kan jag tänka mig. Men jag tror att de flesta av oss tycker att ja, det är rätt att avsätta diktatorer. Och andra som har privilegier som de inte borde ha. Ja, men jag tänker på det här, vilka roller man har i samhället också igen. Att om man har mer civil olydnad och om man har mer hur man nu aktiverar sig eller lyfter olika saker. Alltså, en jätteviktig del av demokratin är ju också civilsamhället, yttrandefriheten, möjligheten att debattera, lyfta och på olika sätt uppmärksamma saker. Det är ju verkligen en av grunderna. Men saken med det är ju också att det är ju ett komplement till det demokratiska systemet. Så att precis det som Stina var inne på i början, att vi måste ju få, för att förändra genom civil olydnad, så är det ju gehör man måste få. Antingen hos de politikerna som sitter nu eller de som man då väljer in sedan. Så det är ju hela tiden en process som ska bölja fram och tillbaka och vara förstärkande av varandra för en bättre utveckling hela tiden. Så att, jag tror att det blir fel om vi också polariserar nu politiker mot folket. Sen den berättelsen som Stina hade om Slussen-demonstrationen där, det blir man ju väldigt ledsen av att höra, även som politiker. Jag träffar ju hela tiden i mitt uppdrag jättemånga personer, jättemånga organisationer. En av de roligaste sakerna här i Almedalen är ju att man får träffa så jättemånga människor som brinner för samhällsfrågor och utveckling och en vilja till att förbättra. Det är ju en otrolig tillgång för mig. Så att det kan man ju mer tycka synd om de politikerna som inte tar tillfället i akt att prata med människor och som du säger använda den kapacitet och kunskap som finns, för det är ju, den är ju enorm och det är ju en politikens tillgång. Och också att vi har olika organisationer och så som lyfter olika frågor på olika sätt, men vi har olika roller i olika tid. Jag tänkte haka på lite där om demokratin i de här olika sätten att jobba, för att en kritik som finns mot civil olydnadsaktioner är ju att alla kan inte göra dem. Om du inte är psykiskt stark eller om du har något fysiskt handikapp och så kan det vara svårt att göra dem. Men jag har också hört i diskussionen då runt de fyra seg som Karl och kompani kallas i Miljöpartiet, att om man beter sig som Karl och dem så ska man inte syssla med partipolitik. Då ska man hålla på med annat. Och då undrar jag, skulle jag vilja ha reflekterande lite över det här riskerna med att jobba på de här olika sätten och utestänga vissa människor som inte får komma med. För en princip i demokrati måste ju vara att alla kan komma med i de processerna och vara delaktiga i de olika delarna. Ja, Stina? Nej, men det tänker inte jag. Alla verksamheter, alla jobb kommer aldrig att vara tillgängliga för alla. Och det är inte heller meningen. Alltså, vi föds enormt olika. Fysiskt, psykiskt, vi har helt olika förutsättningar, helt olika temperament. Alla passar inte som politiker, tänker jag. Alla passar inte som aktivister. Vi ska se till att alla människor kommer till sin absolut största rätt och nyttja alla människors kvalitet. Det tänker jag är det primära i en demokrati. Inte att alla måste kunna göra allting. För då tror jag att vi får varken kvalitet i politiken eller i aktivismen. Men då ser du lite politik som ett yrke som vilket som. Att man är expert på det. Ja, fast det innebär inte att jag ser politik som en karriärväg. Alltså, jag tror att karriärpolitiker är det absolut farligaste som finns. Alltså, varje partis mål borde vara att avskaffa sig själv, att inte behövas en dag. Alltså, jag tycker en av de bästa böckerna jag vet är Simone Weils lilla pamflett om nödvändigheten av de politiska partiernas avskaffande. Där hon skriver att den demokratiska faran med partipolitiken, för att det är faran är att vi slutar tänka. Hon skriver att det är alldeles för lätt att gömma sig. Man säger, men hur många gånger har jag inte hamnat i en diskussion med någon som säger, jag tycker så här för att jag är socialdemokrat. Ja, men vad tycker du då? Ja, men jag tycker så här för att jag är socialdemokrat. Eller vi kan säga moderat eller centerpartist eller vad som helst för att få public service till freds. Men alltså, och vägrar erkänna vad man själv tycker. Och det här menar hon är en sån stor fara. Hon menar också att det ligger
i partipolitikens natur att när ett partis mål blir att växa, då blir det målet i grunden totalitärt. Och det riskerar att slå ut idén om alltså att det primära målet är det gemensammas bästa. Och det där tänker jag är, det är den stora faran och den balansgången man måste göra. Och därför så, vi ska absolut ha en mångfald av människor inom partipolitiken. Men därmed inte sagt att men alla kommer ändå inte att vilja vara där. Så jag tyckte att, jag förstår inte riktigt den där tanken att alla måste kunna, vi kan inte göra en aktion eller ett parti om inte alla kan vara där. För då skulle ingenting hända i det här samhället. Tänkte jag, vi börjar gå mot slutet, tänkte jag se om det är några frågor utifrån. I så fall får ni komma fram hit, vi kommer inte få ut micken hit, och det behövs för att alla ska höras, både tror jag på tv och på vår webbsändning. Så att, kom fram hit i så fall om ni vill ställa några frågor. Om det är någon mer som tänker så börjar jag röra er framåt redan nu. Tjena! Okej, jag har en liten fråga, för ni snackade ganska mycket om att nu tog ni upp den här frågan om att alla inte kan delta i aktivism. Men jag tycker ni har helt missat perspektivet, särskilt i början när ni fick frågan om ni någonsin tycker att det är okej att följa lagar som man tycker är moraliskt förkastliga. Då var det ingen som sa att ja, jag tycker det är okej. Men ni utgår bara från ert eget perspektiv och inte från perspektivet av minoriteter som faktiskt blir drabbade av dessa lagar. Om en homosexuell person i Ryssland väljer att inte vara öppen med sin homosexualitet i rädslan från att bli mördad, satt i koncentrationsläger eller bli fängslad, är det på något sätt liksom fel att den inte gör det? Jag tycker att det är väldigt problematiskt att typ ha den här insikten, och jag använder typ Martin Luther King som ett väldigt så här, ett exempel på en utilitaristisk aktivist, civil olydnad. Men Martin Luther King blev mördad för sin tro. Och för det arbetet han gjorde. Jag tycker det är jätteproblematiskt att på något sätt ideologisera ett arbete som kan göra för i alla fall de utsatta grupperna som faktiskt är utsatta av förtrycket de försöker kämpa emot. Jag tycker det är ganska konstigt att på något sätt bara säga åh ja, det är så dåligt om man inte deltar i det. För det är liksom, ni kan säga det för ni har allihopa arbeten och kan typ deala med de ekonomiska effekterna. Ni blir inte mördade. Jag tycker det är ett bra kommentar och jag håller helt med. Det är utifrån, jag menar, varje människa måste själv ta ställning. Det är ofta en risk om man vill bryta mot normen eller regler eller lagar. Är man villig att ta den risken? Risken kan vara liten eller kan vara helt enorm. Jag har varit på icke-våldsutbildningar, hållit till exempel i Sudan och Sydsudan. Där räcker det att gå ut på gatan och prata om demokrati för man ska mördas, våldtas eller sats i fängelse. Ingen av oss kan säga att ni borde göra det här. Ni har ett ansvar att göra det här. Utan det måste vara varje människas egna val och inte pressas av någon annan. Det tycker jag är extremt viktigt. Karl? Nej, men du har ju rätt. Nu så vet jag vart du tog vägen. Där, hej. Ja, du har ju rätt. Och när jag hade mitt inlägg sen så sa jag just att här i vår demokrati, alltså just att här riskerar vi inte livet om vi gör så. Men jag har ju faktiskt själv blivit utsatt för vapenhot. När jag var i Mali, kommer jag ihåg, så var det några som ville lyfta upp oss på ett flak och hotade oss med tunga maskingevär och så. Som tur var kunde vi prata oss ur den situationen, för vi råkade känna just den rebellledaren. De som lever i Mali och kämpar mot det här varje dag, de riskerar ju, som du säger, livet, och i Ryssland. Och vi ska ju ha ett fredsmöte, Stina och jag ska ju vara med på ett fredsmöte där vi bjuder in ryska aktivister. Och de riskerar ju verkligen väldigt mycket. De är fredsaktivister, konstnärer och ett annat folk, men som inte har varit lojala med makten där. Och där är ju konsekvensen, som du säger, mycket större. Det var därför det var svårt att välja hur man skulle svara på din fråga i början. För just, det finns alltid ett skäl, taktiskt, strategiskt skäl, att följa en lag som är omoralisk eller inte. För att om man avslutar sitt liv väldigt fort så har man mindre möjlighet att påverka, även om man inte ens bryr sig om sitt liv. Så att därför så blir det så. Sen finns det ju det här med att faktum är att många frihetskämpar och ledare har mördats. Och därför så vågar folk inte stå upp
Därför är det så viktigt att när man ser tendenserna nu, vad Erdogan gör i Turkiet, vad Orbán gör i Ungern, vad Putin gör i Ryssland. Och även i västerländska samhällen så antar vi smyg inom ramen för komplicerade handelsavtal, inom ramen för internationella avtal mot terrorismen, så antar vi faktiskt totalitärliknande lagar här också. Men de är så komplexa och svåra att förstå att vi sällan får en debatt om dem. För att vi riskerar inte dödsstraff, men vi inskränker även vår frihet här. Så att det är otroligt viktigt att vi alla nu inte förväntar oss att någon ledare ska stå upp för oss. Utan i vår lilla vardag, ta den striden, ta den kampen. Så länge det faktiskt inte kostar mer än det vi, de flesta av oss skulle kanske kunna hantera. För om vi inte tar den striden nu, då kommer vi en dag vakna upp i ett land där ingen vågar ta den striden. Stina. Du är nöjd med Karls inlägg. Ja, då börjar vi rinna mot slutet, säger man så. Ja, okej, vi tar den. Det är kort, hoppas jag då. Hej, jag heter Geran och jag tänker, polisen har ju våldsmonopol som vi vet och det används ofta som svar mot civil olydnad. Och hur kan då liksom, till exempel egendomsförstörelse anses vara värre än att polisen använder liksom, statlig repression som svar och misshandlar och liksom, förstörelse mot person? Hur kan det anses legitimt och hur försvarar ni det? Är det någon som känner att den vill svara? Är det någon som vill ta svara på frågan? Nej, jag tycker faktiskt min bild är att polisen får bättre och bättre utbildning. Så jag tycker faktiskt att polisen får bättre och bättre verktyg på att hantera den typen av konflikter utan att använda övervåld. Och nu när de själva skaffar kameror och allting kan bevisas och så, och alla filmer och allting, så jag känner faktiskt att utvecklingen där är på väg att polisen håller på att förbättra sina verktyg för att hantera olika konfliktsituationer. Så jag tycker egentligen utvecklingen där kanske mest är på väg åt rätt håll egentligen. Nu finns det säkert de som har råkat ut för polisvåld som tycker att jag är i dem i huvudet nu. Men ändå generellt så har man försökt förbättra det, känner jag. Mm. Ja, och samtidigt så måste vi vara enormt måna om att vi faktiskt att det finns ett våldsmonopol där, alltså hos polisen. Och att det inte är accepterat från något annat håll. Ja. Det måste vi värna. Sen måste vi säkra upp att det inte används övervåld. Och det får man jobba på andra sätt för att göra. Men man kan ju aldrig börja, eller jag anser inte att vi kan börja ifrågasätta våldsmonopolet. Och sen vill jag verkligen betona att när polisen håller sig inom ramarna för lagen, så är det viktigt att folk inte riktar sitt hat mot poliser som följer lagen och gör det de har sagt de ska göra. Utan, för då blir det så att poliser rekryteras inte från den maktelit som man kanske är frustrerad på. Utan man ska rikta sin ilska inte mot polisen utan mot den som har bestämt, gör det mot mig då i sådana fall, som har bestämt lagen. Eller den makt som har sett till att lagen hamnade där. För annars så får vi precis den konflikt att en grupp som inte har rekryterats ur den socialt starkaste gruppen då skapar en konflikt med en annan grupp som inte är socialt starkast i samhället. Och då kan de som tjänar på en orättvis eller så sitta kvar tryggt i sitt bo. Så det är viktigt att vi ser det också. Mm. Då så ska vi avrunda. Om det är för er som vill fortsätta diskussionen så kommer vi fortsätta det i ett rum här inne i något av de här smårummen efter. Och samtidigt här när så fort vi har möblerat om här lite så kommer vi fortsätta med förtryck i dagens Sverige. Vi ligger lite efter programmet på grund av den här SVT-sändningen. Ni som tycker att det här, som lämnar och tycker att det här var ett trevligt initiativ, den här gården och vår tidning verkar spännande, stöd oss gärna genom att teckna en prenumeration på vägen ut härifrån. För 45 kronor så får ni prova 8 nummer, 4 papper, 4 digitalt och få lite vegansk godis på köpet. Tack så jättemycket till panelen och tack till er som lyssnar.